vinst med 3-1 i en match som ni gör riktigt bra och ganska överlägsna, tycker jag. Ja, tack. Jag tycker absolut att det är inga snack om vilka som ska ha 3 poäng idag. Och efter, jag tycker vi är lite trevande i början, och sen när vi gör 1-0 så tycker jag att vi tar över och första halvlek helt. Och spelar bra anfallsfotboll stundtal, så tycker vi ändå ganska bra koll på Pete i andra halvlek också. De är ju farliga på sina fasta situationer, men jag tycker Lina gör det väldigt bra idag i mål. Att hon är bestämd och går ut och buxar och tar duellerna. Och sen nu då, ska du lämna oss. Hur ska vi klara oss bra utan dig här? Jag tror inte det kommer inte bli något problem. Jag tror Jenny Nordén kommer gå in och spela väldigt bra på den positionen. Om det är hon som spelar, såklart. Och Linköping, det bygger mycket på laget. Så att jag tror att det kommer fortsätta gå bra i höst. Vad är dina känslor för Linköping nu när du lämnar det här? Det är klart det är sorgligt. Jag trivs väldigt bra ända sedan jag kom och ännu bättre i år. Tycker att gruppsammanhållningen är ännu bättre detta året. Det är sorgligt att lämna, men det är skönt att lämna med en vinst. Självklart, och nu åker du ner och börjar försäsongsträning. Ja, det kanske jag inte ser fram emot på det sättet. Men det ska bli skönt att komma ner och hitta, ja, få veta lite hur det ser ut. För att just nu så vet jag bara att det är någon som tar emot mig i morgon i München, och det är allt jag vet. Så att, det är ett äventyr som väntar, och det ska bli ett intressant och spännande sådant. Vi från Linköping vill passa på att tacka för att vi har fått lära känna människan, framförallt Nilla Fischer, som har varit väldigt stor att träffa, och önskar dig lycka till. Tack så mycket, och tack detsamma. Jag har trivts super.